Välkommen till Bornholms lek. Om du trycker på musen i hörnet så berättar han mer om lekarna. I Bornholms lek finns det tre lekar. En rimlek, där du ska hitta två ord som rimmar. Hur låter orden? Där ska du lyssna på vad ett ord börjar med för ljud och hitta rätt bokstav. I den sista leken ska du bygga ord. Hjälp mig att hitta rimorden. Om du vill ha hjälp kan du trycka på musen i hörnet. En mus i ett. En mus i ett hus. En tjur på en. Leta efter något som passar bättre. Det är jag som är Ferdinand. En tjur på en mur. En katt i en. Ett rim med två ord som låter lika i slutet. Du kan trycka på en katt i en hatt. Dra bilden som dyker upp till något som rimmar. En haj i en. En haj i en paj. En gris på en. En gris på en spis. En dam i en. Välkommen till Bornholms lek. Om du trycker på musen i hörnet. Hjälp mig att ställa tavlorna på rätt hylla. Om du vill ha hjälp kan du trycka på musen i hörnet. Vilket ljud börjar ordet på? Tryck på lok. L. Lok. Dra marsvin. Mm. Du kan välja marsvin. Stora eller små bokstäver genom att trycka på loken som står på hyllan. Mm. Måne. Ficklampa. Docka. D. Docka. K. Katt. Kanin. K. Kanin. D. Delfin. F. Fotboll. Välkommen till Bornholms lek. Hjälp mig att bygga ord. Tryck på musen om du vill veta mer. Nu använder vi stora bokstäver. Lo. L. O. Lo. Båt. B. Åt. Inte riktigt. Försök igen. Klicka på tavlan om du vill höra ordet igen. Åt. Båt. Nos. Nu använder vi små bokstäver. Träd. T. R. Ä. D. Träd. Päls. P. Ä. L. S. Päls. Lampa. A. L. A. M. P. Lampa. Päron. Välkommen till Bornholms lek. Om du trycker på musen i hörnet så berättar han mer om lekarna.